Svenskaspel.se har mängder med spel inför VM. Jag har fastnat för en challengekupong som inleds med Sveriges premiär på söndag med spelstopp 06.59. Tre stycken matcher från just premiären. och Vi inleder med att jag tror att Sverige slår Sydafrika rakt i matchen i match 1. Jag tror att det blir hyfsat målsnålt. Man skulle kunna spika ettan, 0-3 mål, men jag lägger till krysset 4-5 mål. Och så hoppas jag kanske framförallt att Stina Blackstenius kommer igång direkt och ger fler mål än Fridolina Rolfö, så tvåan i Match 4. Match Nederländerna-Portugal. jag tror att Nederländerna slår Portugal och stänger faktiskt den gruppen bakom USA. Här tror jag att det kan vara, gå hur som helst och så hoppas vi väl att det blir mycket mål så att tvåan som förmodligen blir lägsträckad ramlar in. Frankrike slår väl bara i Jamaica och så plitar vi ner ettan i match 6. och så hoppas vi väl att det blir målsnålt i den matchen och andra sidan för den lär bli lägsträckad men vi helgarderar även match 7.